Välkommen till livet, till vår nya verksamhet med en serie föredrag här i domkyrkan. Och välkommen Ann-Helene Meijer från Bremen. Tack. Du är journalist och författare och månskensbonde. Du pratar med oss om mat, klimat och gemenskap. Och vi har gett dig ett bibelord inför det här samtalet. Och det kommer från första Korintherbrevet, 10 kapitel, 17 versen. Eftersom brödet är ett enda är vi, fast många, en enda kropp. För alla får vi vår del av ett och samma bröd. Vi ser fram emot att få höra dig. Tack så jättemycket. Ja, jag valde en liten kortare variant av bibelordet, nämligen det som sägs under mässan i samband med nattvarden. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Är det glutenfritt? Är det laktosfritt? Det innehåller väl inget från djurriket? Är det mycket fibrer i brödet? Bakat på spannmål, sa du. Nej, inga kolhydrater för mig, tack. Bara mjöl och vatten, men vad är det för vatten egentligen? Nej, den gemensamma måltiden är inte längre så lätt att genomföra. Och jag vill på inget vis kritisera människor som har sjukdomar som gör att de inte tål vissa näringsämnen. Utan snarare vill jag visa på ett av vår tids fenomen, nämligen framväxten av dieter bland fullt friska människor. För några år sedan så hade jag möjligheten att vara i Mongoliet. Och oavsett om jag träffade tjänstemän inom FN eller nomader, så fick jag hela tiden, så sa folk hela tiden till mig, det där är nyttigt. Det är nyttigt med fårsvansen. Det är nyttigt att dricka mjölkte. Det är nyttigt att äta inälver. Det är nyttigt med kokt kött. Särskilt kokt fårkött är faktiskt särskilt nyttigt. Och vi pratar alltså om ett folk som till stor del lever nästan uteslutande på animalier. Därför att Mongoliet är så kargt land att det är väldigt svårt att odla något där överhuvudtaget. Och när jag hörde alla de här råden om vad som var nyttigt att äta, så tänkte jag på min egen uppväxt i Värmland. För när jag växte upp i 60- och 70-talets Värmland, då var all mat nyttig och bra. Och en del mat var faktiskt nyttigare än annan. Man skulle äta fisk, för då skulle man bli intelligent. Smör skulle man få bättre syn. Spenat skulle naturligtvis ge mer kraft i musklerna och benen skulle bli starka, och mjölk och så vidare. Idag är det inte så. Idag är det så att allt fler människor istället anser att alldeles vanlig mat är inte kanske helt nyttig, den kanske till och med är lite farlig. Och det behövs något mer hälsosamt. Det behövs en diet. Till viss del så beror det här på en ganska berättigat misstroende mot det matsystem som vi har. Men till ganska stor del så är också det här ett skapat behov av livsmedelsföretagen. För istället för att ta folks oro för maten på allvar och därmed i grunden förändra hur vi producerar våra mat, hur vi odlar den, hur vi föder upp den och hur vi förädlar den, så är man istället väldigt snabb med att erbjuda produkter som istället framstår som mer hälsosamma och därmed också faktiskt säger att den där vanliga maten, den är inte riktigt bra, den är inte riktigt nyttig. Att antingen dra ifrån eller lägga till vissa näringsämnen har också visat sig vara en väldigt bra affär för livsmedelsföretagen.
Uppfattningen om att vi inte längre kan äta vanlig mat, den gäller inte bara oss människor, utan den gäller även våra husdjur. För inte särskilt, för under tusentals år så har våra hundar och katter antingen levt på våra rester eller sopor, det gäller hundarna, eller fått jaga sin mat bäst de vill i huvudsak, det gäller våra katter. Så icke längre. Idag behöver hundarna och katterna särskild kost. Och de behöver dessutom särskild kost beroende på hur gamla de är, om de ska få valpar eller kattungar, om de har någon liten defekt eller kanske skulle kunna tänkas få en defekt. Hälsofieringen av maten, den sträcker sig alltså även till husdjurens mat. Och nyligen så råkade jag av en slump gå in på hemsida för en stor apotekskedja, och där upptäckte jag att i utbudet av alla läkemedel så fanns även hundgodis. Hundgodis är alltså hälsokost och säljs på apoteket. Husdjuren får naturligtvis också psykofarmaka numera precis som vi. Nästa steg i utvecklingen av en mer hälsosam mat, den har redan startat. Livsmedelsföretag erbjuder en skräddarsydd kost för var och en av oss baserad på hälsoundersökningar. Det kanske kan låta väldigt lockande, särskilt om man har en stressig vardag och ska försöka få till de här näringsrika måltiderna varje dag, att det är någon annan som kan tala om vad precis jag behöver äta för att må bra. Men frågan är, vilket pris betalar vi för den här bekvämligheten egentligen? För allt sedan andra världskriget, det är då som det moderna Sverige växer fram. Och det är då som just bekvämligheten genomsyrar allting. Och budskapet sen andra världskriget och fram till nu har varit, låt proffsen ta hand om maten. Vi ska inte längre hålla på och odla och föda upp mat annat än möjligen lite hobbyartat sådär. Därför att det är bättre att låta proffsen ta hand om det. Idag är det knappt 2% av den arbetsföra befolkningen som ägnar sig åt det som brukar kallas för jordbruk. Vi ska också överlåta åt yrkeskårer att laga vår egen mat. Halvfabrikat, helfabrikat, färdiga planerade veckomatsedlar, färdiga matkassar och så vidare. Det enda vi egentligen behöver göra det är att gapa, svälja och så betala förstås. Det är viktigt. Men det är ganska svårt att vara en medveten konsument i ett sånt läge då faktiskt. Den här utvecklingen skulle jag vilja hävda. Den har gjort att vi har kommit allt längre ifrån maten och ifrån naturen. Både mentalt och geografiskt. Vi förstår allt mindre hur maten egentligen kommer på våra tallrikar. Vi nås av ständigt återkommande larm om skövlade regnskogar i Amazonas, förgiftade vattendrag och jordar, massutrotning av arter och klimatkriser. Men vi förstår egentligen inte riktigt vad det är som händer. Och vi kommer allt längre ifrån naturen och de komplicerade samband som faktiskt utgör vår mat och som ligger till grunden för vår existens. Och istället för den här djupare kunskapen så tror jag att vi försöker kompensera det med det som vi faktiskt är bra på, nämligen att räkna och ingenjörskonst. Och vi ser det där, vi plockar isär maten och måltiden i kalorier, proteiner, fetter, mineraler, antioxidanter, vitaminer och nu även i koldioxidekvivalenter. Och ju mindre vi förstår av sammanhangen, desto mer krampartat försöker vi räkna fram något slags facit. Och det är det här som vi ser i alla klimatmärkningar som nu börjar dyka upp och alla klimatberäkningar
ett försök att, även om vi inte förstår den med naturen, så kan vi i alla fall försöka räkna på den. Och det spelar liksom ingen roll att företagen som ägnar sig åt de här klimatberäkningarna säger att ja, jo, det är sant. Det finns för mycket osäkerheter. Det finns för mycket variationer. Det är trots allt ett biologiskt system vi pratar om. Det är väldigt svårt att säga att just den här falukorven har det här klimatavtrycket. Det spelar ingen roll, därför att det är ändå bättre att ha en siffra, även om den är fel. Men vad ska man med en kompass till om den inte funkar? Mitt uppdrag här av Susanne Cederlöf var ju att prata om mat och klimat och gemenskap. Och jag tänkte faktiskt inte säga någonting alls om koldioxidekvivalenter eller metan eller lustgas eller koldioxid eller kolinlagring eller frågan om vegetabilier kontra animalier. Ingenting om det faktiskt. Därför att jag anser inte att... Jag anser dels att jag tänker närma mig frågan från ett annat håll, men jag anser också att klimatfrågan är inte huvudproblemet. Klimatfrågan är ett symptom på våra problem, som är en resurskris. Vi använder alldeles för mycket resurser, och det ger i sin följd ett förändrat klimat, massutrotning av arter, förändrad vattencykel, förändrad kvävecykel och så vidare och så vidare och så vidare. Vi använder för mycket resurser. Vi lever över våra tillgångar. Jag är ledsen, men det är inte svårare än så. Men vad skulle hända om vi istället närmade oss den här frågan från ett helt annat håll, nämligen via måltidens gemenskap? För när avståndet till maten ökar och till naturen ökar, så ökar faktiskt också avståndet mellan varandra. Och det var ju vi som skulle dela det här brödet. Susanne Cederlöf ställde frågan till mig, blir vi vad vi äter? Hon frågade mig det när hon ringde och bokade mig på telefon. Nej, jag tror inte att man blir vare sig en gris om man äter fläskkotletter eller morötter och kålrötter om man gillar rotmos. Däremot tror jag att man kan bli som man äter. Alltså hur vi odlar, hur vi föder upp, hur vi processar vår mat, men också hur vi handlar vår mat, hur vi lagar till den och hur vi äter vår mat. Allt det där tror jag faktiskt påverkar oss och vårt samhälle, och att det också är en spegel av hur vi har byggt upp vårt samhälle. Jag tror att det här påverkar oss på ett väldigt genomgripande sätt. Under våren gick ett av världens största containerfartyg, Ever Given, på grund i Suezkanalen. Och ni kanske såg bilderna av det. Det här gigantiska fartyget med 22 000 färgglada plåtcontainrar staplade ombord på varann. Och det såg liksom så overkligt ut med det här fartyget som stod på sniskan där i kanalen. Och ännu mer overkligt såg det ut med den här jättestora grävmaskinen som jämfört med fartyget såg pyttelitet ut och som kämpade för att gräva loss fartyget. När svenska journalister rapporterar om det här så verkade de vara lite tagna av det hela. De var lite tagna av hur stort fartyget var. Och man talade om att ja, det är lika stort som två Turning Torsos. Och man var också lite brydd över vad var det i alla de här containrarna egentligen? 22 000. Ett svar är mat. Ett annat svar är nästan vad som helst. Men mat fanns det i de här containrarna. Ungefär 75% av all handel som sker på den globala livsmedelsmarknaden skulle kunna vara producerat i det egna landet. 75%. Det är alltså en väldigt omfattande handel som pågår.
Och det är ett resultat av den rådande politiken helt enkelt, som gäller i Sverige, i EU och i större delen av världen. Och den politiska tanken handlar helt enkelt om att mat ska produceras, inte där den blir godast och inte där den blir nyttigast och inte där den lämpar sig bäst för marken, utan där den är ekonomiskt mest konkurrenskraftig, alltså där den är billigast. Och sen ska den med hjälp av fossila bränslen, de billigaste, transporteras dit konsumenterna befinner sig. Det är det här som är idén. Och effekten av den här politiska idén, den är förödande. Den är förödande för människor, djur och natur och landskapen. Och vi nås som sagt av nödropen från de här landskapen. Vi hör från djurfabrikerna med de enorma anläggningarna med fisk, grisar, kor, kycklingar eller vad det nu är för djur. Vi ser det i spannmålsöknarna i USA eller i palmoljeplantagen i Indonesien. Det handlar om utrotningen av arter, förgiftningen av luft, jord, vatten, omänskliga förhållanden för både djur och människor och alla som både arbetar och lever i de här landskapen. Eller som helt enkelt bara blir undanträngda. Men det är de här landskapen som är de mest konkurrenskraftiga. Det är det här som är slutstationen på den här politiska idén. Vi behöver ju inte se mycket av det där i Sverige, för det pågår ju någon annanstans. Men vi ser trots allt resultaten ändå. Vi ser de igenväxta markerna, de igenplanterade markerna, gårdarna som läggs ner en efter en. Vi ser hur det blir tyst och tomt på landsbygden. Och vi ser också när vi tittar ner på våra tallrikar resultatet av den här allt mer anonyma maten som vi inte egentligen begriper hur den kom dit. Men det handlar också om någonting mera. Jag tänkte på det när jag tittade på bilden av Every Given och de här 22 000 färgglada containrarna. Jag har sett de där fartygen många gånger. Jag tänkte på att det visar också hur vi ser på våran mat. Det är produkter som i första hand ska säljas och köpas. Det ska fraktas effektivt. Och som jag ser det så är det huvudproblemet, detta hur vi ser på maten enbart som produkter. För jag tror att när vi ser på maten så, när vi har de glasögonen på oss, då ser vi även så på människorna som jobbar med maten, djuren som producerar maten, växterna vi odlar och landskapen som de kommer ifrån. Det är produktionsenheter som är till för att köpas och säljas. Men vad då? Kanske ni invänder. Det är väl ändå praktiskt. De flesta av oss odlar ju inte mat. Det är bra om det är någon som sköter det här lite effektivt och billigt och snabbt och bra. Och komma här och säga att det gör att vi hamnar långt från naturen. Och kanske rent av långt från skapelsen. Vad har skapelsen egentligen med det här att göra? Jag tror att vi alla innerst inne vet att mat är någonting mer än bara varor som vi köper i affären. Jag tror att vi vet att det är förutsättningen för vår överlevnad. Men också att det kan vara smaken av en plats, smaken av kultur, smaken av ett hantverk, smaken av årstiden, säsongen. Att det kan vara njutning, glädje, gemenskap. Maten är också det som direkt kopplar oss till naturen och faktiskt till skapelsen. Det menar i alla fall teologen Norman Wirzba som skriver om detta i sin bok Mat och tro. Ätandets teologi. Han menar att det är meningen att vi människor faktiskt måste äta för att överleva. Och att Gud har en poäng med att han har löst det på det här sättet.
För Gud skulle egentligen ha kunnat gjort på ett annat sätt, om vi nu ändå antar att Gud är allsmäktig. Varför var han tvungen att göra så att vi var tvungna att äta varje dag? För det finns ju ett litet problem med maten, förutom att den kan vara svår att få tag på precis den maten vi vill. Och är vi fattiga så kanske vi inte har råd ens att äta tillräckligt mycket mat. Det är ju också det att varje måltid vi äter bygger ju på andra varelsers död. Det där är ju lite jobbigt att det faktiskt är så. Och det gäller ju oavsett om man är vegetarian eller inte. Så varje måltid bygger på att andra varelser ska dö. Utan död, inget liv. Och det menar då Norman i alla fall, att det finns en poäng med detta, att Gud gjorde så. Han ville påminna oss om att det är så. Och han ville också påminna oss om att det är det som placerar oss i naturen, i skapelsen. Vi är precis som alla andra varelser. Vi är beroende av att äta och vi kommer att äta andra varelser. På det ena, antingen direkt eller indirekt så att säga. Vi kan förpacka maten i hur många färgglada paket som helst. Och vi kan kamouflera animalierna så att man inte ser att det kommer från ett djur. Men faktum kvarstår fortfarande. Vårt ätande bygger på andra varelsers död. Det låter kanske lite hemskt. Och jag tror att många av oss ryggar inför den tanken. Jag tror också att det är därför som det finns en väldigt stark idé just nu om att vi människor ska dra oss undan från naturen därför att det gör så mycket skada på andra varelser. Men jag tror samtidigt att det är viktigt att ta in just detta därför att det skapar en ödmjukhet och en respekt mot alla dessa levande varelser som vi ska samleva med. Det skapar en respekt för maten och en respekt för måltiden. Den här typen av resonemang, den är inte enbart förbehållen folk som tror på Gud. Det är många som skriver och pratar om de här frågorna på ett liknande sätt som kommer fram till samma saker. Men då kanske man pratar om moder natur eller man kanske pratar om kärlek eller naturens rättigheter. Men egentligen går det ut på ungefär samma sak. Att känna en större respekt för maten och därmed också inse att det är inte produkter i första hand som ska köpas och säljas. Det finns någonting heligt i maten, någonting sakralt. Och det är svårt att skövla det som man anser är heligt. För ett par år sedan så besökte jag en lantbrukare, Per Gunnar Gunnarsson, på Sänkdalens gård, Vickbolandet utanför Norrköping. Han är en av de första ekologiska lantbrukarna i Sverige. De första pionjärerna var nämligen antingen kom de från miljörörelsen och gröna vågare eller så var de djupt troende kristna. Efter att jag hade gått runt ett tag på gården och vi var klara med reportaget så bjöd Per Gunnar in mig till hans hem där hans fru hade gjort i ordning en väldigt trevlig lunch. Och Per Gunnar började med att läsa en kort måltidsbön. Jag har alltid haft lite svårt för mordsböner. Jag har alltid känt att det är lite påklistrat, lite så där hycklande. Jag har inte riktigt klarat av det. Men när jag tittade vad som stod på bordet och såg att där fanns kotletter från Per Gunnars hushållsgrisar som hade bökat alldeles bakom huset. Där fanns salladen som han hade odlat, potatisen som han också hade odlat, brödet som hans fru hade bakat och mjölken från de egna korna. Då tänkte jag att är det någon gång man verkligen kan be en bordsbön så måste det ju vara nu. Per Gunnar sa också att det hade varit självklart för honom att börja odla ekologiskt. Och han startade i början på 70-talet
i en tid när alla hans grannar istället gick med full kraft in i kemijordbruket. Men Per Gunnar sa, jag hade inget val. Jag var tvungen att ta hand om min del av skapelsen. Och jag tyckte det var så väldigt klokt, den här tanken att ta hand om sin del av skapelsen. Och det kanske är precis det vi måste börja fundera på att göra. Jag är övertygad att om vi vill förändra det matsystem som vi har, då ligger inte lösningen i specialkoster. Och det ligger inte i att byta ut vissa matvaror mot varandra, utan det ligger i en annan syn på maten. Det finns en mer profan variant av det här, och det är ett kostråd från Brasilien som nog är det klokaste kostråd som jag har hört någon gång. Alla länder har kostråd där man talar om vad man ska äta mer av och vad man ska äta mindre av. Men Brasilien har också ett litet annat förhållningssätt när det gäller kostråden. Man säger så här. Planera din tid så att mat och måltid blir en viktig del av ditt liv. Planera din tid så att mat och måltid blir en viktig del av ditt liv. Det är liksom motsatsen mot allt som vi har lärt oss under 60-70 år, nämligen att mat ska gå snabbt, enkelt, billigt, och det ska egentligen inte ta så mycket tid i våra liv annat än när det är fest möjligen. Vad innebär då det här för det dagliga livet? Ja, jag tror att det kan vara ganska enkelt. Jag tror att det handlar om att lära sig laga mat, om man inte kan det. Om man kan laga mat, fortsätta göra det. Och att lära sig odla, även om det bara är ens egna små balkonglådor. För både matlagning och odling föder en ökad kunskap och förståelse om vad detta med mat är. Och Norman, han hävdar att odling, det är faktiskt det absolut bästa sättet att konkret förstå vår gemenskap med andra varelser och hur beroende vi är av dem, och därmed också förstå vår plats i skapelsen. Och jag är böjd att hålla med. Sen 7 år tillbaka så har jag bott på en gård utanför Uppsala, Sunnansjö. Och där har jag gått från att vara en amatörodlare till att fortfarande vara en amatörodlare, men ändå leva tillsammans med en proffsodlare som har lärt mig hur oerhört svårt konsten med odlande är, men också hur oerhört givande det är. Jag har äntligen förstått till exempel varför bönder alltid klagar på vädret. Jag har förstått hur jobbigt det är att vara beroende av någonting som heter väder. Oavsett om det är torrt, som det var 2018, eller som nu när det regnet har hällt ner och våra marker är helt översvämmade. Jag har förstått att det här med marginaler just på grund av det är väldigt viktiga. Det funkar liksom inte med just in time som annars vårt samhälle består av. Jag har också förstått att den jord man har, den har man liksom på gott och ont. Man kan göra vissa förbättringar med den, men ja, är det uppländsk lera så ja, då är det uppländsk lera. Och det har sina fördelar, men sannolikt sina nackdelar också. Jag har också förstått att det finns 2 sidor av samma mynt. Vi bor vid en fågelsjö. Det är fantastiskt. Vi njuter av fågellivet. Vi är inte riktigt lika entusiastiska när gässen äter upp salladen eller duvorna plockar de sådda ärtorna. Eller när haren som skuttar så fint i skaren på vintern när han plötsligt har barkat alla äppelträden. Mångfald är fantastiskt, men det är också en viss utmaning att lära sig att leva tillsammans med dem. Och jag har också lärt mig att jag förmodligen aldrig kommer att bli fullärd, att de här sambanden med alla de här varelserna på våran plats, det är så intrikat och så komplicerat att jag aldrig kommer att förstå det. Och våra kor, våra få kor som vi har, de har lärt mig att man kan både tycka väldigt mycket om ett djur när det lever och sen faktiskt tycka att det är väldigt gott och känna en väldig tacksamhet den dagen man äter upp det.
Många som kommer hem till oss och tittar på våran odling och våran kor, de säger så här när de ser hur trevliga våra kor är. Men är det inte hemskt att äta upp dem? Är det inte hemskt att köra dem till slakt? Ja, det är tungt den dagen man kör dem till slakt. Men jag tror att det ska vara det. Det ska inte gå enkelt. Det ska inte vara några fyrkantiga container som står där anonyma. Det ska kännas. Och sen den dagen när man hämtar köttet, då är det en oerhört stor tacksamhet. En tacksamhet för maten. Slutligen skulle jag vilja säga någonting om måltiden. Varför förekommer det så mycket ätande i evangelierna? Det finns säkert proffs som kan tolka det här mycket bättre än jag. Jag är ändå en amatör när det gäller att läsa Bibeln. Men jag har ändå slagits av dessa ständiga måltider. När Jesus inte predikar eller utför under, då äts det. Det är bröllop i Kanan. Det är fisk och bröd undret. Det är middagar med Maria, Marta och Lazarus. Det är middagar med lärjungarna. Han äter med syndare och publikaner. Och det firas. Och sen, inte minst, den sista måltiden, nattvarden, den som firas av kristna över hela världen. Varför är måltiden så viktig? Och när man inte äter, då pratar man om måltiden i form av liknelser och som en bild av hur fantastiskt det ska bli när man kommer till himlen, till Guds gemenskap. Då är det måltiden man pratar om. Och jag tror inte med min amatörmässiga tolkning att det här är en slump. Jag tror tvärtom att måltiden är en jätteviktig symbol, men även en praktisk handling för gemenskap. Jesus äter med alla. Det innebär att oavsett om de är fattiga eller rika eller utstötta ur samhället. Det är också en väldigt viktig symbol. Ordet kompis, kompanjon, companion på engelska, kommer från latinets kom, med, och bröd, panis, kom, panis. Att bryta bröd med någon, det är en kompis. Och det är också därför, tror jag, som Jesus ser till att äta så många måltider med så många olika människor i samhället. Alla är välkomna till bords. Alla är välkomna att dela måltiden och brödet. Och jag tror att just där i måltiden, att se vikten av gemenskapen, även om det bara är en slät kopp kaffe i stundens snabbhet, det är där vi har nyckeln till en annan mat och till ett annat matsystem. Tack för mig!